We are back, and it's the third week of the course. Yeah. Vi är tre veckor in i kursen. Fan, du var snabb där, jag var inte med på den. Nej. Nu var det en helt ny kurs. Mm. Ja, vi är tre veckor in i kursen. Vi pratar svenska nu, mera. Ställa om till det. Och tre veckor in i kursen betyder alltid något speciellt på alla kurser. Och det heter så mycket som... Aktivitetskontroll. De har så fina namn på allting. Och jag kollar vad man skriver från våra chefer, vad saker och ting heter. Ja. Sen kallar vi det andra upprop och treveckorsregel och sånt där. Men aktivitetskontroll tror jag det står i papperna. Ja, då kallar vi det aktivitetskontroll. Så att det är det vi ska ta oss an just nu. Och hur kommer det där gå till då? Det kommer väl att gå till som så att ni måste ha gjort en commit senast onsdag. Mm. På något av era repositorier som ni har fått tilldelat. Tidigast den 4 november. Och tidigast den 4 november, alltså har ni läst kursen tidigare, så behöver ni också kasta in en commit här nu i soppan. Mm. Så att, sen får vi se ni som är omregistrerade på kursen för att ni ska göra sista uppgiften eller någonting. Vi kommer inte kasta ut er, utan då hör vi av oss i så fall om ni är osäkra. Mm. Men jag tror inte det där är lika konstigt nu som det var kanske för första kursen. Nu börjar ni bli lite vana vid det. Och förmodligen så har de flesta av er redan gjort en commit på den här första examinationsuppgiften som är den ni håller på med just nu. Då. Och här hamnar vi lite ofast nu. Jag kör ju på med mina föreläsningar som just nu behandlar JavaScript och sådär. Tittar vi på vad som händer den här veckan så kommer jag ha en föreläsning på tisdag imorgon, för jag hinner nog få ut den här vloggen idag. Ja, det händer ju lite andra saker nu på tisdag imorgon. Mm-hmm. Har vi inte en deadline då? Ja, det kanske vi har. Första examinationsuppgiften, är det deadline imorgon? Ja, för mig. Vad har jag skrivit det? Där står det 11:19:08:00. Jajamän, imorgon klockan 8 så är det deadline på första uppgiften. Vad händer om man inte är färdig då? Då fortsätter man att jobba på den och så gör man en release när man är färdig. Men vi kommer ju börja rätta de här uppgifterna nu när de inlämnade. Och de som inlämnade i tid, de kommer vi att prioritera och ta i första rundan. Och sen kommer vi att snurra på. Mm. Så att man kan lämna in den här första examinationsuppgiften när man vill efter deadline. Men om man vill ha sina poäng så fort som möjligt och få den rättad och bedömd direkt, så se till att lämna in innan klockan 8 imorgon. Det är väl det som är. Och också för att hålla tempot i kursen, för nu behöver ni nu denna vecka måste vi börja jobba med JavaScript. Nu får vi lägga det här med. Håller man deadline här så har man inga problem med det här med aktivitetskontrollen. Nej, då behöver man inte tänka på det. Så det är bara att köra på. Och det betyder att när ni har lämnat in uppgiften här nu då går ni vidare. Glöm inte att göra en release. Ni ska alltid göra en release. Och ni ska göra releasen på de repon som ni har fått av oss. Alltså examinationsrepot som ni ska göra det. Ni ska göra det via GitHubs webbplats också. Ja, gör det där. Så inte ni hittar på andra sätt, för det kan bli stort. Och det, jag kan säga, det är jätteviktigt att ni gör en release, för det är det sättet som ni talar om för oss att ni är färdiga med uppgiften, annars så bryr vi oss inte om att titta på den. Nej, alltså vi kan ju inte veta om ni är halvfärdiga eller inte, så att det är ju jätteviktigt, speciellt på den här examinationsuppgift 1, att ni gör en release då. Det är viktigt på alla uppgifter, men det är extra viktigt på uppgift 1. När ni har lämnat in den sen, då släpper ni den och så börjar ni titta på det här med att utveckla JavaScript. Mm. Och då slipper vi Docker och allt i det här fallet om man har installerat Snyggt. Det. Utan då kommer vi att göra på ett lite annat sätt. Ja. Då kommer vi installera allting lokalt, för att alla de miljöer ni sitter på har ju stöd för Node. Eller vad säger jag, har ju stöd för Node och JavaScript och sådär som vi behöver för att köra igång våra övningar och kunna presentera dem på en liten enkel webbserver som vi kör lokalt. Jag går igenom allt det här. Det har jag nog visat tidigare. Så titta på den där. Då går jag igenom när du kommer igång med övningsuppgifterna. Så det är bara läsa här. Börja med de här nu. Kör igång. Tiny Tunes. Temple of Doom. Denna veckan. Passade bra hit någonstans. Eller nu också kanske. Jajamän. Mm. Ja, ni kan göra de första tre övningarna med den föreläsningen jag har imorgon. Alltså den här om domen. Mm. På torsdag, vi kör ju den här, är ju en viktig vecka i kursen, så är det bara. Morgondagens föreläsning, sjukt viktig. Mm. Det är en sån där föreläsning, kanske får pausa, titta på i delar och liksom bryta ner lite. För att alla koncept jag går igenom i den föreläsningen är i princip såna här nyckelkoncept rakt igenom som ni behöver. Och det är ju de
möts i övningsuppgifterna. Ja, så de första tre övningsuppgifterna. Det är superviktigt att man gör övningsuppgifterna. Ja. Mm. Titta också på torsdagens föreläsning. Då går jag igenom händelser och events. Det är också ett av nyckelbegreppen i kursen. Så de här två föreläsningarna är jätteviktiga. Och efter veckans föreläsningar så har ni egentligen allting som behövs nästintill i alla fall för att gå på till och med examinationsuppgifter. Men jag skulle nog fokusera den här veckan, när ni har lämnat in examinationsuppgifter, att fokusera på lite övningar den här veckan. Mm. Och nästa vecka sen, efter föreläsningen nästa vecka, då går ni på nästa examinationsuppgift. Så att ni inte glömmer bort övningsuppgifterna, för de är viktiga, som jag har sagt tidigare. Så lecture 3 och 4 denna veckan, och sen så nästa vecka asynkron programmering, som också är en sån här viktig, där kommer vi ta igenom, ja det är också allt. Det är i alla fall alla föreläsningar viktiga. Ja, offline spa, optimization, accessibility, APIs in the future, de är väl lite mer på sidan sådär. Mm, men okay, de är inte oviktiga, men den här veckan är viktig. Ja. Mm. Och lite mer konkret kanske än vad jag hade förra veckan då jag pratade mer kring JavaScript som koncept och sådär. Det är nog det i övrigt handledningar sådär. Nu har det ju varit lite dockestrul och så. Det är väl det man har fått kika på, eller? Har det varit något annat? Nej. Man kan väl säga så här, väljer man att jobba med övningsuppgifterna och håller på med examinationsuppgift parallellt, så kan man råka ut för problem. Om man inte tänker sig för, eller? Ja, du menar, eller va? Ja, det, men att man inte stänger av servrar efter sig. Ja, och sådana här saker. Ja. Och om det nu är som så att man använder samma portar och sådana här saker. Mm. Men det kan väl vara, alltså, på både övningsuppgifterna och examinationsuppgifterna så startar ni upp en liten server lokalt, en liten webbserver lokalt som ligger och kör och lyssnar på anslutningar, och så är det den som servar alla de här webbsidorna. Och den är ju jätteviktigt, när man är färdig så stänger man av den, för ligger den igång och så försöker ni starta en till, då kommer den andra instansen och säger att nej, jag kan inte, för det finns redan någonting som ligger och kör. Ja. Plus att ja, man kanske inte vill ha en webbserver som ligger och snurrar på sin dator när man inte jobbar med den. Nej, det vill man inte. Nej. Så tänk man på, borde inte vilja. Nej, precis. Så tänk på att stänga ner den där webbservern när ni har liksom utvecklat färdigt. Det är ju lätt att köra igång. Ni bara npm start igen så är det igång. Liksom. Men jag vet, det är lätt att glömma den också. Sen vet jag inte hur det är med docker och så här, att det kan vara vissa problem om man stänger ner ett terminalfönster. Utan att avsluta sakerna så finns det ju en risk att de där processerna hänger i bakgrunden och då är de lite svåra att komma åt. Och det ser lite olika ut på olika system hur man gör det där, så att då brukar väl rekommendationen vara att starta om datorn. Ja, det kan man säga så fint som det är Windows-miljön i alla fall, så är det ju så att man startar om datorn stup i kvarten när man installerar nya saker. Det finns ju en orsak till det. Ja, så det kan väl vara ett bra trick om ni den säger att ni har någonting igång fast ni kan inte hitta det, ni har inga terminal först igång och sådär, men starta om datorn så brukar det där lösa sig. Det är liksom ett sånt standardtips. Ja, nej, men jag tror inte vi har så mycket mer idag, nej. Utan vi jobbar på, både ni och vi finns att göra. Mm. Så ses vi om en vecka. Ja. Hej då!